Det som skiljer är ju att den har inte en vanlig diesel- eller bensinmotor. Ingen växellåda, ingen kyl, ingen avgas och ingenting det som hör till då. Så att man har plockat bort alla de grejerna och istället satt i en elmotor. Elmotorn sitter och driver på framaxeln direkt. 110 hästkrafter. Elmotorn får sin energi ifrån litiumjonbatterier. 24 kilowattimmar, det är två stycken på 12 kilowattimmar var. Varav hälften, den ena sitter i tunnelkonsolen och den andra sitter ungefär där bränsletanken är placerad normalt. Skäl de något utrymme de här batterierna? Nej, det gör de inte faktiskt. Vi har fått in dem så pass i och med att i tunnelkonsolen där det normalt går en del avgasdetaljer så är det ju tomt. Så där har vi fyllt fullt ut och även bränsletanken är ju borta. Så de tar inget utrymme. Hur stor är elmotorn i jämförelse med en vanlig dieselmotor? Eller? Elmotorn motsvarar 110 hästkrafter. Så att för den här typen av bil så är det fullt acceptabelt. Bra, en pigg liten bil. Och det är motorn man ser här? Du ser inte motorn, den ligger under med direkt koppling på framaxeln. Så det du ser här är ju dels din laddare, 230 volt, 10 eller 16 ampere. Strömmen kommer in här, vi jobbar med tre olika, alltså 230 volt växelström. Batteriet jobbar på 400 volt likström. Sen har du kvar ditt 12 volt system med batteri och de förbrukare som då är 12 volt. I övrigt så finns det då omvandlare mellan de olika spänningsnivåerna. Det finns ett kylpaket för batteriet. Batteriet är ungefär som vi människor vill ha 25-30 grader, 20-25 grader, så att det kyler batteriet. Hur fungerar det på vintern med kylar? Klarar den av batteriet? Absolut, du kan ju få värme på tre olika sätt. Antingen när bilen står stilla så får du det via energin som du laddar i med kabeln. Alternativt så gör du ju det som kanske är det sämsta alternativet då, att du tar energin ifrån, först laddar batteriet och sen använder du energin i batteriet till att värma. Men just de här bilarna är faktiskt utrustade med en extern bränslevärmare på etanol för att vi ska få körsträcka på bilen. Det är bättre att den rullar tycker vi och då har vi gjort det. Det här är ändå en låg volym. Bra. Något annat som är värt att notera? Ja, en bil utav den här storleken innehåller ungefär 3 500 artikelnummer. Vad som är värt att notera är då att i den här bilen så är det 550 som är unika. Så det här är ingen garageverksamhet utan det är 550 unika artikelnummer. Varav en del faktiskt är för att förstärka upp säkerhet och krockstrukturen. I och med att vi plockar bort en aluminium eller gjutjärnsmotor som normalt brukar sitta här med en elmotor som inte har samma energiupptagningsförmåga så förstärker vi även upp själva plattformen. Men man har lika mycket utrymme att sitta i och den känns lika bekväm som en... Absolut, du gör ingen åverkan alls på utrymme eller komfort eller körbarhet, någonting sådant. Och inte säkerheten heller, självklart. Ja, det är ju bara fram och back egentligen. Du har ett parkeringsläge och sen så har du antingen framåt eller bakåt som du vänder din elmotor då. Så en elmotor behöver inte växlas? Nej, det finns ingen växellåda.